yesterday. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Yesterday, why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Dalt med Yesterday. Tack. Jag tar bara emot det här. Tar bara emot det. Okej. Okej, vi får samla tack oss lite grann här. Tack så jättemycket. En saga. Vi ska konstatera att vi befinner oss i ett läge där juryn ska fatta ett beslut. De är fyra stycken och om alla fyra vill ge Daut sin livboj, då är han kvar i tävlingen. Då är han tillbaka i tävling och också säkrar en plats nästa fredag. Ni kan bara göra det här vid ett enda tillfälle under en säsong. Katja, det här är tungt för många tror jag, men jag tror att det är extra tungt för dig. Jag kommer att gråta. Oavsett vad. Okej, jag vill bara säga först att du har gjort en så otrolig resa. Alltså, du är fantastisk. Du har berört mig i hjärtat på ett sätt som inte många kan göra. Och Dalt, det här är min första gång också. Och jag kommer att bära med mig minnet av dig för resten av mitt liv. You know I got it bad for you. You know. Me too. Vi hade bestämt oss för något. Och så kommer du och sjunger på det här sättet. Så att jag hade tänkt gråta, inte tänkt. Jag hade gråtit oavsett, men alltså... Vet du vad, Daut? Du kommer att få vår livboj.